Nu till det reportage om Sverige som sändes i NRK, norska tvn, häromdagen och som fått stor spridning också i Sverige via nätet och sociala medier. I reportaget skildras utanförskapsområden som Rinkeby och Husby i Stockholm med fattigdom, hög arbetslöshet och omfattande kriminalitet. Områden som enligt NRK polisen till stora delar har förlorat kontrollen över. 3391 kom. Ja, 30. Har områdesansvarig möjlighet att ringa upp mig så vore jag tacksam. Kom. Det ska jag försöka ordna, Biljana. En svensk politipatrulje på vei inn mot en av Stockholms mest belastede forsteder. Varför springer du? Jag filmar inte. Ska jag ta vart kommer du? Lägg av, hur gammal är du? Jag är 15. Ja, varför springer du för? Vi fick ju ett larm om att det står ett gäng ungdomar och kastar sten och glas mot en skola. Och de är alla under 15. Så de är kontrollerade och sen pratar vi med deras vårdnadshavare. Informerar vad det är som har hänt. Norgegatan i Husby. En av bydelene rundt Stockholm der politiet for lengst har mistet kontrollen. Nesten alle som bor her er innvandrere, halvparten fra Asia og Afrika. Frafallet i skolen er skyhøyt, og ungdomsarbeidsløsheten mellom 30 og 40%. Det är extremt kraftigt negativ utveckling. Då har Sverige sedan 80-talet varit land där ojämlikheten har ökat mest. De intervjuar mig, det handlar inte om Husby. Det handlar om integration. Om økonomi. Intervjuet med forskeren blir avbrutt av en gjeng maskerte unge menn som kommer inn i kaféen i sentrum av Husby. De omringer oss og truer oss. Vi filmar inte om Husby, vi kommer gå nu. Vi filmar inte er. Nej, jag var med i... Någon fan jag tror. Ja, vi går, ja. Ungdommene blir mer og mer aggressive og forsøker å ta fra oss kamera. Da er det på tide å stikke. Utenforskapsområder kaller svenskene disse bydelene med trangboddhet, arbeidsløshet, elendige skoleresultater og ikke minst skyhøy kriminalitet. Det var 3 utenforskapsområder i 1990. Nå er det 186. Men man har liksom sopat under mattan, man har använt förskönande retorik, man har stämplat alla som påpekar det här som nazister. Och vem är det som betalar kostnaderna? Det är inte politikerna, utan det är de här ungdomarna. Vi måtte evakuere fra Husby og fortsette intervjuet i et roligere område. Och nästan alla Sveriges riksdagsledamöter till exempel bor ju i fina vita områden. Och de lever då i lite av en bubbla där de går omkring och säger, men vad klagar folk på? Det har aldrig varit bättre. En politirapport lister opp 55 av utenforskapsområdene som farlige bydeler, hvor kriminelle nettverk har sterk innflytelse. Politiinspektør Lars Alvarsjø mener det nå hersker lovløshet i store deler av Stockholms politiregion. Vi möts av stenkastning när vi åker på uppdrag, även räddningstjänst, brandkår, ambulans. Man har kastat handgranater på polispatruller. Senast förra veckan så blev en polispatrull beskjuten. Jag bedömer ju som att situationen är ganska allvarlig som det ser ut nu. Det är vissa områden där vi håller på att tappa kontrollen. Ja, men jag tänker bara att vi ska ta fram hjälmen och... Biljana Flyberg leder nærpolitiets team i bydelene Rinkeby, Tensta og Husby. Nå gjør de seg klar for nattens innsats. Vi har väldigt mycket vapen i omlopp i vissa av våra områden. Och det kommer väldigt mycket vapen från andra delar av världen. Har du skuddsikker vest på deg? Ja, jag har skyddsväst på mig. Ja, det må man ha hele tiden. Det måste man ha. Och jag skulle aldrig åka ut utan skyddsvästen på mig. Vi har såna här hjälmar också med oss ut i bilarna. Stein. Ja, för sten. Er det mye steinkasting? Ja, det är jättemycket stenkastning. Okay. Väldigt mycket, i det här området är det väldigt mycket polisfishing. Att man ringer in ett larm för att få in polisen i området och sen så ligger man i bakhåll och kastar sten. Varför det? Man är missnöjd med samhället.
och vi representerar samhället. Det hörs nästan som en krigszon. Ja, alltså krigszon skulle jag väl inte beskriva det, men det är klart att de kriminella de börjar bli mer och mer rustade. Moskén i Kista är gott besökt ved fredagsbønnen. Här är man smärtligt klar över de kriminella gängernas makt i området. De som har kommit tidigare och har den här kriminella tanken utnyttjar de nyanlända för att tjuva saker och ting, gå in och snatta och sälja knark och sådana saker. Och man har behov av pengar och kunna leva som alla andra. Då kanske går man med i det här. Mahmoud Aldebe tar oss med till Rinkeby torg. Han syns inte att politiet gör nog. De vågar inte liksom ta steget, faktiskt vara lite hårdare mot gängen som sprider de här droger i förorten. Du syns det borde vara strängare? De borde vara det. Senaste tiden hör vi varje dag liksom att någon blir skjuten med vapen och så vidare. Det här är en typ av maffia som bildas faktiskt i förorter. Vi går in till T-banan. Plötsligt susar en svær stein genom lufta och träffar en av väktarna. Ja, det tog en sten träffa mig nu. Ja. Detta är den andra steinen som kastas mot ordensvakterna i löpet av 5 minuter. Ja, det är ett territorium det handlar om. Ja, det är bara så. Akkurat. Man vill skrämma liksom ordningsvakterna att de ska inte synas i området, att det är mitt. Det är en del av mafia-tanken som kom hit. Kvinnors frihet hämmas inte bara av kriminella, men också av ytterliggående islamister som har fått ökt makt i dessa områdena. Tensta idag har mer gemensamt med de länder där islamisterna skrämmer folk. Säg Afghanistan eller Turkiet, eller där islamister är starka. Så är det på samma sätt i vissa bostadsområden i Sverige. Finns det ett organiserat moralpoliti här? Absolut. Alltså de säger det öppet. Det var ett stort möte en gång jag råkade lyssna på när jag gick förbi Spånga IP. Ett stort möte. Och då säger en talare: och de går på våra gator i sina korta kjolar och förolämpar oss. Och vi bara stod helt chockade. Det finns moralens väktare som spottar på dem. Som säger fula ord till dem. Som säger, det var en flicka som hade jeans, men hon hade alltså sjal och kappa men hade jeans. Då är det en landsmaninna som säger till henne: hörru du flickan, varför går du naken? Få kvinnor är ute i gatorna då. De flesta håller sig indörs efter klockan 8 om kvällen. Politiet får melding om narkotikasalg i en garagekäller. Och rycker in med 2 politibussar och 2 bilar. Ungdomsgängen är svärt aggressiv mot NRKs team och visar ingen respekt för att politiet är till stede. Vilket är på kamera? Vem är han? Vem är han att han ska filma mig? Vem är han? Vem som helst får gå, det spelar ingen roll vem är. Vem som helst får gå och filma. Eller hur? Sedan stick härifrån. Kim, han filmar mig. Kolla vad han kommer med. Han vill lägga upp oss Aftonbladet, va? Mannen, stick härifrån, bre. Lyssna nu har jag faktiskt, han filmar faktiskt. Hade inte vi varit här, då hade ni råkat mycket illa ut. Ja. Vad hade skett damas? Ja, de hade gett på er. De hade misshandlat det. 2 norska politistudenter är med på uppdraget som observatörer. Så det är ju ikke noe kjekt å komme her og se at det er såpass lite respekt for politiet. Så man håper jo at det ikke blir sånn i Norge. Jeg håper i hvert fall det. Så jeg kjenner litt på den at man blir litt engstelig, ja. Narkotikan beslaglägges och en person blir anholdt. På väg ut ska ungdomen visa vem som har makten. Stein susar mot politibilen och en träffar. Nej, vi har blivit stenkastade så att rutan är sönder.
Och det är försök till grov misshandel. Så att, ja, ni ser ju. Vi hade träffat här så hade tagit kollegan. Politiet vill ikke la gjengene tro at de kan herje fritt i sine områder. Så nu håller man på att bygga upp en insats. For å ta dem, eller? Ja. Okay. Och tyvärr så kommer inte ni få följa med längre. Nej, okay. Det är för farligt. Forsterkningene har kommet, og politifolkene gjør seg klare. Nå skal de forsøke å ta tilbake et område der de for lenge siden mistet kontrollen. En del ur NRKs reportage från i söndags. Hur väl stämmer den här bilden av svenska utsatta områden och vad är förklaringen till de problem som skildras här? Det ska två personer diskutera. Nationalekonomen Tino Sanandaji, flitig debattör i migrations- och integrationsfrågor. Välkommen hit. Tack. Och Lisa Pelling som är statsvetare och utredningschef på den vänsterorienterade tankesmeden Arena Idé. Välkommen du också. Tack så mycket. Lisa Pelling, om jag börjar med det. Vad säger du om den bild som ges av de här områdena i det här reportaget? Det är en väldigt upprörande bild. Men jag skulle vilja hävda samtidigt att det här är bara en bild av förorterna. Det bor nästan 100 000 människor kring Järvafältet i Stockholm. De allra flesta av dem är vanliga människor som går till jobbet på morgonen, hjälper sina unga med läxorna på kvällen, går ut och promenerar med hunden. Så jag tror att många av dem inte känner igen sig i den här bilden. Samtidigt är det en falsk bild? Nej, den är inte fast. Den måste visas. Det är väldigt upprörande. Det är självklart att inte poliser ska mötas av den här typen av stenkastning eller den här typen av hot när man är ute i området. Det som jag tror är viktigast är dock att de här ungdomarna ska inte bara möta engagerade vuxna i form av poliser. De måste möta mycket fler engagerade vuxna inom socialtjänsten, som fritidspedagoger, som mer personal i skolan. Där har vi en stor utmaning. Tino Sanandaji, vad säger du om bilden som ges? Bilden är korrekt. Det chockerar säkert många att se det här, men det är ingen att man försöker svartmåla. Det är helt enkelt att man visar en mörk verklighet. Jag tror att, om jag förstår det hela rätt, norrmännen var där 2 dagar. Det handlar inte om att de åkte dit och tog 100 reportage. Det här hände första kvällen de åkte med polisen. Och det här reflekteras i officiell statistik i Rinkeby, som du säger. Det här är små områden. Rinkeby är 15 000 ungefär. Och Husby, Tensta. Rinkeby är 30 fall av stenkastning mot polisen i år. Vi ska säga också bara att du var med i det här reportaget. Vi har klippt ur det här NRK-reportaget. Du var med i reportaget, blev intervjuad och ni blev bortkörda då av maskerade män från ett café här. Men det här är inte hela bilden, säger Lisa Pelling. Naturligtvis på det här kaféet fanns det jättemånga gäster och vi pratade med dem, de var jättetrevliga, som inte ville att vi skulle bli bortkörda. Men om man säger att det är en sprängdåd i Bagdad, så tror jag att alla vuxna människor förstår att alla i Bagdad är inte terrorister, men det är fortfarande, det bor 5 miljoner i Bagdad, det är bara en av dem som sprängde den här bomben. Det är ju ett sånt område som har 15 000 invånare, så förväntar man sig i Sverige att det kanske sker ett mord var 10:e år, inte ett mord varje år eller fler varje år. Det mördades någon i Husby i morse. Och de här områdena, det har skett en polarisering. Att de här områdena, ett fåtal områden då, extrem hög koncentration av fattigdom, sociala problem, våld. Och då har du att brottsligheten i Stockholm, övriga Stockholm, det är bland de lägsta i världen. Men sen har vi vissa områden 15 minuter härifrån där det ligger i nivå som en amerikansk storstad. Men det är ändå inte acceptabelt att journalister inte kan verka eller att poliser inte kan verka där, utan journalister måste kunna rapportera överallt ifrån. Poliser måste kunna röra sig på gatorna. Så det är inte acceptabelt att det ser ut på det sättet. Men jag skulle vilja säga att vad är din förklaring till att det ser ut så där? Att vi har ju enormt växande skillnader i inkomst, i levnadsförutsättningar, i möjligheter att förverkliga sina livsdrömmar i Sverige. Och det föder en väldigt stor frustration när de här ungdomarna ser att i andra delar av samhället så kan pappas pengar öppna vilka dörrar som helst. För dem så kan de inte åka in till stan och gå på krogen. SL-kortet blir allt dyrare och krogen är ofta stängd för att man möts av ren och skär diskriminering när man försöker ta sig in till stan. Och de vet ju att den här typen av reportage tyvärr förstärker den bilden i det omgivande samhället av att ungdomar från förorten är farliga, inte personer som man vill släppa in på inneställena, inte personer som man vill släppa in på universiteten eller som arbetsgivare är intresserade av att rekrytera. Och det är ju då, förstärker ju då utanförskapet och det gör så det här reportage problematiska. Det är ju inte reportaget som skapar bilden, det var ju ungdomarnas agerande. Hade de inte velat, det handlar inte om Husby, den reportage som de gör med mig. Vi skulle prata generellt om situationen i Sverige, utan att de sen
på några minuter angriper en norsk kamerateam som själva påstår att de har aldrig varit med om det här någonsin. Jag har inte varit med om det heller. Det är klart att det agerandet som ska vara bilden, och bilden, om den är korrekt, löser man ju inte genom att sopa under mattan. Men ser du någon risk att, att den här typen av reportage stigmatiserar hela områden, att ungdomar där känner att folk ser på oss ändå på ett visst sätt som kriminella allihopa? Stigmatiseringen reflekterar den verkligheten, och visst, de här reportagen kommer att växa, för nu vet utländska, det här är inte första gången, och nu vet utländska kamerateam att du kan i princip beställa dramatiska bilder genom åk dit och så filmar du reaktionerna på att du dyker upp. Notera dock, det är inte bara kameramän man agerar så här mot. Man har kastat mot i Tensta mot brandkåren, mot ambulanser, mot polisen på numera nästan systematisk basis. Ja, och det är ett fåtal som gör det. Och det här fåtalet människor, det som drabbas är inte jag som åker dit en gång i min livstid kanske blir utsatt för det här. Det är de som bor där varje dag, och så är det en skräcken. De börjar säga snabbt. Får jag bara fråga, vad säger du om Lisa Pellings beskrivning här och vad som är orsakerna till det här? Några av det som hon sa är korrekt om diskriminering, men när man ska säga allmän ojämlikhet så är det omöjligen förklaringen, för att priset för SL-kort har ökat för alla. Och det finns fattigdom i övriga samhället, och det fanns fattigdom i Sverige för 50 år sedan. Då kastar man inte sten och attackerar polisen någonsin. Fast har inte klyftorna ökat och de här fattiga områdena blivit relativt ännu fattigare? Klyftorna har naturligtvis ökat, men klyftorna har ju också ökat överlag i samhället utan att man ser det här. Utan det här ser man i vissa områden där det finns en subkultur. En kriminell subkultur ofta, det finns en ideologisk syn på det här att man känner bitterhet, och då har de rätt att göra. För de är ju orättvist behandlade i samhället. Men så riktar man det fel, och så finns det en grupp ungdomar då, en liten minoritet som reportage visar att övriga samhället inte uppskattar. De använder det här legitimeringen för att ursäkta det här, och varför de inte vill ha polisen där, eller kamerorna. För att de vill skydda sin kriminella verksamhet. Det är droghandel det handlar om. Det finns absolut element av detta, att det skapas kriminella subkulturer. Det finns en särskild dynamik när man koncentrerar väldigt fattiga, väldigt utsatta människor i en väldigt hopplös situation i ett trångt område. Det finns en särskild dynamik i det. Samtidigt så skulle man vilja prata mer om vad som är lösningen på det här, och då är det inte enbart polisen. Polisen behövs, de ett jätteviktigt arbete. Men de skriver själva i sin rapport, som det här reportaget hänvisar till, att det som är utmärkande för de här områdena är att det krävs agerande av många fler samhällsaktörer. De här ungdomarna måste mötas av en skola som rustar dem med självförtroende att ta vilken utbildning som helst på vilken högskola som helst, och inte trycker ner dem i skorna och får dem att känna att men har det inte satsats på skolor i de här områdena? Nej, inte alls tillräckligt mycket. Och vi har sänkt skatten med 140 miljarder under de senaste åren. Vi har enorma resurser i det här samhället som vi skulle kunna investera, och det gör vi inte. Och jag tycker att det är slående med de här reportagen, det brukar de internationella tv-teamen också ta upp, att det är inga hål i gatan. Fasaderna ser rätt okej ut. Infrastrukturen, den som är byggd i betong, den är okej, men den sociala infrastrukturen, den håller på att krackelera. Vad ser du för lösning? Så att de har satsat väldigt mycket pengar. Just de här områdena har ju fått mycket mer resurser per invånare än övriga Sverige. Men det måste ske en interaktion, va? Det vill säga att så länge det här finns det här polisiära, att det är inte råder lag och ordning. Och det är inte bara NRK som säger, det är polisen som intervjuas som säger vi förlorar kontrollen. Då kommer inte de här övriga lösningarna som jag tror du har rätt i. Vad menar du med interaktion? Det vill säga att det är ingen idé att satsa massa pengar på för en del skolor eller jobb så länge det finns extremt kriminella problem. Så företagen inte vara där, människor vill inte bo där. Så de flyttar omedelbart därifrån. Polisiära satsningar. Ja, polisen måste återta. Ja, precis. Man kan inte säga antingen polis eller sociala inställningar. Man måste göra både. Jag sa ju både. Precis. Och där får vi dra sträck. Stort tack båda två för att ni kom. Tack så mycket. Tack.